Hej och välkomna till min presentation om fjällugglan. Fjällugglan syns vara väldigt vacker och kan hittas i Kanada, norra Europa och i Asien. Man kan lätt se skillnaden mellan en hona och en hane genom att hanen har svarta prickar på vingarna. Enligt Linnés beskrivning 1758 så förde han ihop fjällugglan och släktet Strax och gav dem synonyma vetenskapliga namn, som Strax Scandiaca och Strax Nyctea. Fjällugglans längd varierar mellan 53 till 66 cm och 55 till 65 cm. Fjällugglan flyger ljudlöst, men det är på grund av deras fjäderdräkt är så tjock. Så när de flyger är det vinden som åker mellan fjädrarna. Fjällugglan är väldigt sällsynt, så därför är de också hotade. De är hotade av oss människor som har förändrat deras livsmiljö, alltså ändrat deras klimat. Fjällugglan är med i släktet ugglor. De äter fjällämlar, smågnagare och faktiskt andra fåglar, men mindre. Och de överlever kalla vintrar. Fjällugglan förökar sig genom att de lägger ägg. Hanen överför sin sädens celler till honans könsöppning för att kunna befrukta äggen. Fjällugglans utseende är att ögonen är stora och gula och deras ögon bedömer avståndet mellan dem och bytet de spanar efter korrekt.